Veckans nyhetsklipp är igång. Jag är på väg från Karlsruhe till Kängsbo för att ta och sko en häst. Brännjärven ska vi knacka till fötterna på, för han ska ut nästa söndag på Romme. Men veckan som har varit riktigt bra. Igår kväll, vi var hemma sent, jag och Heidi tog bussen hem från Umeå och vi fick med 8 stycken som kvalificerade in oss till British Crown semifinalerna. Bland annat här kommer vi till en kille som heter Remarkable Feet. Han står och smaskar lite mat. Han var 6, kunde väl ha varit lite bättre. Han är klar för semifinalerna i British Crown. 8 stycken tog vi in där. Easy Cash var 2, var den som hade bästa placeringen. Hade väl tänkt att vi skulle vinna något, men det vart icke så. Här står White Lightning och hennes kavaljer My Dream Art. Han vann i sin comeback häromdagen och ta ner rutan. Tjänare, var du nöjd med segern? Ja, öronen klipper lite här i vinden. Han var nog nöjd. Annars har vi haft Bo Diddley som vann. Första barfota, fick anstränga sig lite. Vann på ett bra vis. Samma dag vann ju My Dream Art. Sen i tisdags på Eskilstuna vann Ebony Boko i en fin stil. Han vann på en 11-tid där och ser ut som utvecklats mer och mer den herren. Det är som ett litet årgångsvin den där rackaren. Eskis Accenta vann sin första seger och var riktigt kul, för ägarna har varit tålmodiga. Vi har haft problem med försören på henne och hon har fått tag i några längre vilopauser. Nu kommer vi, åker skogsvägen här och glider fram. Vi åker vägen mot Karlsruhe för er som inte känner igen er. Och här kommer vi att spana ut över rundbanor och hagar och massa hagar. Whoops. Ja, i alla fall. Accenta vann och gjorde det i sån stil som visar att de kommer vinna lite mera lopp framöver. Och sen i lördag så vann Rocky Till i en skön stil med gott om krafter kvar. Och sen vann även Fille Am, tog sin 5:e raka seger. Det är inte jättelätt att bygga staket. Jag vet faktiskt inte, i Frankrike har jag haft Paul Om Du Kan Sy med 6 raka. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg om jag haft någon med 5 raka. Jag tror nästan inte det, så att det... Nu åker vi förbi Knattebo. Här står det någon hästägare som är. Jag får tuta lite så de får säga att jag åker förbi. Sen kikar jag över hästar lite här och var här. Det har regnat väldigt mycket på slutet, så det är mjukt och fint i hagarna. Och det är bra med grundvattnet. Det är lågt så vi behöver mycket vatten. Men Fille Am, 5:e raka. Mycket bra. Sen har vi faktiskt haft 8 stycken 2:or och 3:or i veckan. Det var så många, så de låter vi vara. Komma skall idag, V75, alla är alltid nyfikna på V75. Jag tycker att vi har, Andassel Ice har väl inte riktigt haft den rätta formen på slutet, vad heter det, så hon är ju, ja, där ligger vi lite lågt, jag måste se lite bättring för hennes del. Men sen kommer vi till de 3 andra V75-hästarna. Hosianna Boko är dunderfin i formen och här kommer, från rundbanan där nere, kommer backen och går upp. Den följer den här vägen upp. Här har jag huggit ur för de som inte ser. Vi fick problem med så kallad granbarkborre, så jag får tagit bort all gran på mina marker här. Väldigt stora problem med granbarkborre. Det är en parasit som attackerar granarna. Jag är ute och åker lite bil och ser mycket torra granar. De dör på någon månad och tråkigt. Jag hade fint granbestånd som skulle växa upp och bli typ en pensionsförsäkring för mig. Jag tycker jag hugga om 20 år. Nu fick vi hugga ner dem nu. Det var verkligen dålig business. Men annars hade de smittat ner alla andra också. Så det är därför det ser lite tunt ut med träd här. Men så kan det vara. Här står en 2-åring och kikar in. Där var vi och pratade om backen där. Och var V75-hästarna. Hosianna Boko. Fin form. Hon, vad heter det? Måste nog med på kupongen, hon har sett fin ut. Sen har vi i gulddivisionen, har vi 2 stycken här där. Apollon Dugasy, han var mäktig i måndagsjobb. Jag tycker jag verkligen har stärkt upp sig efter vi har kört en lite tyngre träningsperiod med han i våran sandbana och så. Hussein Hena såg också fin ut, men ska jag välja den som har sett alertast ut i träningen sista tiden, så Apollon Dugasy verkligen ryckte upp sig. Han var ju 2% igår i sträckorna, sen går han väl lite uppåt. Men den måste ni ha med, men Hosianna och ett streck, och Hussein får givet också vara ett streck om man lika bra att man var i Hagmyren. Var väl lite blekare kanske på Åby senast, men blir det tempo på tillställningen då hoppas jag att Apollon är med i striden. Det är V7-hästarna, men sen 17.00 vi har startat upp vår franska filial igen och Indra har åkt ner dit och hon startar idag Diaglev på Vincennes.
Han startar klockan 17.00, det visar de på ATG.se. Där kan ni kika på han. Han har verkligen tränat bra, så står han i rätt åt för er som gillar att lira lite, så tycker jag ni kan lägga lite på honom. Och sen har vi här vi har Kängsbo. Kör vi förbi, jag ska dit och sko nu, men vi kan följa den här vägen lite. Så är det hagar och hagar och hagar överallt möjligt här. Hästarna står och har det bra. Så att ja, i alla fall Diaglev. Och på måndag startar Balzac till Châtelet, som också varit hemma och träna och haft det bra. Så att han kommer starta i Monté, kommer också göra ett bra lopp på Vincennes, känns det som. Så vi är igång med Frankrike igen. Här står Larencius Valiant och laddar inför. Han har ett fint lopp på tisdag. Så Valla tisdag har vi två stycken som startar. Valla tre stycken på onsdag. Och så det rullar på. Och sen är Örebro två stycken torsdag. Så att det är bra. Vad har vi för någonting här då? Här har vi Gulerubinen står och lurar lite. Han är på gång och ska börja starta igen. Han fick en liten paus. Han var stryken för förkylning. Men nu är han back in business. Va? Pigg och fräsch igår. Vi åker och vänder lite här. Står Feride Fael. De ska åka till Frankrike tids nog här. Och vi tittar på lite hagar här och så. Nej, men jag ska runda av för jag ska sko. Men idag tar vi med Apollon och Hosianna som första sträck. Och Usain som en liten skräll kanske. Så får hålla koll på Vincent. Nu var det slut på hagar. Då vänder vi med bilen. Och ni får ha en trevlig lördag allihopa. Hej!